Hej och välkomna! Nu filmar ett äventyr. Idag är vi på det som förr kallades för seniormässan. Numera seniorfestivalen Meresmässan. Ja, så är med och se vad som finns här. Alltså på Stockholmsmässan i Älvsjö, ska jag ju förtydliga. Och kollar in, vad är det? Det är 1 oktober idag. 1 oktober och första publika resmässan i Stockholm på jättelänge. Ja, vi kollar in vad som finns. Ja, just det, där var man... Hallplats och scenprogram och lite sådär. Vi kollar. Det är alltså tisdag, onsdag, torsdag. Det är 3 dagars mässa. Så det börjar med... Första delen är resor. Ja. Och sen är det seniorfestivalen på det andra. Ja, som jag har förstått det så är det jättemycket föreläsningar och bland annat så såg jag att Larsa kommer hit, alltså Babsan, ska prata om sin bok han håller på att skriva. Och vi såg Lill Lindfors när hon gick in. Ja, antar att det är några stora scener. Ja, det känns som att det kommer hända massa med saker här. Ja. Och Rolls flyg och buss, de sponsrar också, vad heter det, de sponsrar garderoben. Ja. Det är gratis garderob. Ja, så tack Rolls flyg och buss. Du kan säkert vinna någon... Vinner man en bussresa? Ja, du kan vinna en buss. 300, 500 000. Där är typen och där känner vi någon. Kryssningar.se. Det är nice. Grand Tours. MSC. Här är ticket. Vad vi eventuellt ska prata med då? Ja, men ska vi gå ett varv först? Ja, vi går ett varv. Kysterutten, Havila. Ja, den där känner vi. Ja. Förstår inte vad det här är. Kensa, eller? Söderhållsresa. Apollo. Vrakmuseet. Ja, de har vänt lite på det i år. Sunlight. Här är Tallinn. Grönland, det är spännande. Ska vi bryta en myt? Jag som trodde att man alltid skulle ställa ut grejerna i kylan. Ja, det är värme. Frysa. Här ska man köpa en box och så ska man hetta upp skiten. Upp till 50, över 50 grader, ja. Spännande. Klipp med massaneringen som kan kosta upp till 100 000. Ja. Här har vi mattourer. Det är lite roligt. Historiska vandrar. Sigtuna, Vallentuna, Uppsala. Hej, men det är snällt tåget, just det. Resekompanier, titta här, rosa bussarna. Ja. Ska vi gå på så? Öland. Vi såg precis Lill Lindfors. Jag tror inte jag behöver upptäcka Öland för jag har bott där. Ja. Jag är uppväxt där. Nej, vi såg precis Lill Lindfors. Så det är Öland är fixat. Där sen. Ska vi gå där sen? Ja, så. Ja, okej. Bra. SL, de tycker vi inte jättemycket om kan jag säga. Nej. De krånglar till vårt liv. Freedom, vad är det här då? Här är några vi känner. Nerja. Ja, just det. Och Språk och Klubb 66.
Här åker till Polen. Ja. Jöns. Och det här är häftigt, för det är ju kryssning med ett segelfartyg. Ja. Och det är också en sån här grej som ligger på min sådär. Den där ska vi nog göra någon gång. Jula Hotell. Oj. Den visste jag inte om att det fanns. Spännande. Ja. Grekland. Och tre trästäder, Sjöjo och Nora. Jo, det ska vi till. Ja. Då man ska prata där med andra ord, vad vi kan hitta på träffen. Ja. Finlines. Finlines. Kanarierna. Forex. De brukar gott godis. Vi testa. Är det lakrits idag? Ja, det är bara, har du telefonen? Vesia Travels. More sailings. Segringsresor för alla. Det är i Kroatien. Ah. Så det här ska vi också grotta ner oss lite i. Ja, jag har faktiskt skrivit om er. Så frågan är bara när vi kan åka på pressresa. Eller hur? Nej, jag vet inte vad det är. Ekemuseralsbuss. Kulturresor. Kulturresor och veterankraft. Är det någon på baksidan? Här har du. Här, kolla. Den där vet vi ju vad de pysslar med. Autohallen. Ja. Jag tar det på strax. Nästa. Ja. Måste gå våran runda. Ja. Världsnätfonder och Spexer. Du kunde ha vunnit dina glasögon. Ja, just det. De har bjudit på syntest. Ja, men det var ju nästan så. Nej, du köpte ju dem. Ja, ja. Alpresor. Men nu börjar bli veteranpoolen och... Ja, de kunde här komma och bränna bort vårt ogräs. Här börjar det. Seniordelen. Vaccinbuss. Har vi där? Bussresor. Smart Ice. Det är mycket sånt. Ja. Kan ju ha sin förklaring kanske. Ja. Sjöriket Kinda. Här sover vi. Ja. Med Stenmark. Ja, se hur bra här det är. Lekplats. Här vet man inte vad det är. Gotland. Gotland. Ja, de skulle vi också snacka med lite. Sunbirdie. Det låter som det är golf. Kampsport och after work. En silent disco. Det är ju roligt. Ja, det är faktiskt roligt. Här är rosa bussarna. Det är roligt att titta på. Och här var något med klick. Jag tror inte det där kommer bli varmt någon gång. Maten kommer inte bli färdig. Det är kall mat idag för er. Nästa vaccinbuss. Många här. Ja. Iris hjälpmedel. Man går runt och jämför priser då. Det här är agility för pensionärer. Fäktning och där är deras hotell. Ja, just det, men det var samma. Och de var ju, eller vi också. Jag skulle vilja ha en sån där platta. Leos Lekland, pensionärer. Nu tycker jag det var... De vinkar, då får vara med på filmen, eller? Ja, är det för pensionärer? För pensionärer! Frågan om de har en läkare på plats när man bryter... Ja, men de har väl alltid det, tror jag det. Lårbenshalsen. Lite kläder och vaccin, mera vaccin. Har vi här då? Mera piller. Och Fonus. Hörselkoll. Ja, och Svenska kyrkan.
Olof, där är jag snart. Ja. Ja. Underlättar din vardag. Men har du sett? Talenter. Kan vi titta på film och annat? Ah. Ja. En husbil. En husbil. En plåtis till och med. Ja. Vad står det då? Euromobil och McLewis. Mm. Det här är en... Vad är det för något? En Karman. Ja. Och de det. Med hela mannen full med godis. Mm. Mm. Och så är det konstutställning hela vägen. I restaurangen. Mm. Fotinlägg. Ost. Han var på mässan. Seniorerna. Ny bostad. Volt. Nu är det mat. Mm. Köksluckor. Här är laddstationer och solceller. Solpaneler. Alzheimerfonden. Och här var det mera aktiviteter. Mm. Där var det underkläder, typ bambukläder. Under. Jag kan spela schack. Ja, men gud vad roligt. Ja. Bungypump. Lite läkare och här är det kontinens. Och här är finbilar. Ja, vi går här bredvid. De har ställt ut en polisbil. PRO och vad är det där då? Det kan vara just Gotland. Pensionärsgemenskap. Cykla utan ålder. Rädda barnen och kläder. Jag kan gå här. Atlaskotan har vi här. Demensförbundet. Ja, många förbund. Det, är lite det här som är spännande. Författare som är här nu. Författarna event. Mm. Och sen kommer det att vara en man får lite hjälp och råd och tips här. De kommer att ha någon om man skriva. Ah. Ja. Och sen så om några dagar så är det sista datum för att lämna in sin text. Och så kan man vinna ett manus. Alltså, och få sitt manus publicerat. Mm. Jag tycker, om man vinner ett manus, får man någon annans manus? Ja, eller hur? Det är någon annan som skriver boken. Oj, nej. Finbilarna. Den är en riktig pensionär. Ja. En antik pensionär. Ja. Inte det samma sak. Titta, här kan man göra test för benskörhet. Mm. Jaha, det var inte inkontinens, det var osteoporos. Benskörhet. Jag korrigera. Här, vilken häftig blomuppsättning. Kanan där. Mm. Ja, absolut häftigaste monter, tror jag. Oh,
Pingis Parkinson och Kina för kommunismen. Skål! Ibericus. Skålar. Man kanske kan komma och fixa våran pump. Det är vårat larmsystem. Ja, just det. Eller larmoperatör. Ja, just det. Här kommer partierna, eller? Hej, kvinnor. Det här känns opraktiskt. Fast inte samtidigt. Det är samtidigt. Jättesmart. Kan vi nästan ha i husbilen? Ja. Men är smarta. Smart in the dark. Ja, de gillar vi. Mustaschkampanj. Ska jag båda våra de där märkena på idag? Ja. Hej senior, nu börjar det roliga. Mm. Jag tror lite på det faktiskt. Tror du inte? Jag tror lite på det. Så. Nej. Ja, man kan... värdera saker. Ja, men hörru du, det där, man kan boka hemvärdering. Det skulle ju faktiskt vara någonting. Spårvagnsmuseet. Ja, här har vi Fair Invest. Och sen börjar det ta slut. Oh, här luktade det starkt. Realgymnasiet för... nu hänger jag inte med. Ah, smink. Ah, här är Millie. Är en bra grej. Ah, det ska vara... photoshoots. Nej, men det här är jätteroligt. Här, man kan nämligen få en look of the day. Ah. Så man kan välja kläder, få en sminkning. Och sen så får man en bild. Fotning. Ja, säg, kanske man blir modell sen. Ja. Man vet inte. Go for it. Jag är ju inte där än. Ja, jag har ett år kvar. Jaha, måste man ha 65? Jag vet inte. Golden Age Models. Nej, jag vet inte. Här måste du vara 65 då. Jag vet inte. Antagligen. Man är ju senior från 55, säger de. Nu ska man redan ut och bunga i pumpa. På riktigt. Vi har precis dragit igång ett riksförbund. Okej. Okay. Vi måste förklara för Svensson att det här är bra. Okej. Okay. Du kommer märka snart. Jag har aldrig gått med vanlig än, så jag vet ju inte skillnaden. Nej, jag förstår. Vi ska ta en promenad. Jag kommer aldrig. Nu går vi ditåt. Är du med? Okej. Okay. Nej, vi börjar så här. Efter dig. Sorry. Släpar du dem efter dig? Ja. Släpa. Ja. Och sen börjar du kämpa med armarna. Ja. Alltså ta den emot. Ah, ja. Den är nu att dina muskler tycker. Ah. Kan du använda musklerna? Ja. Jag har i och för sig inte gått med vanliga, så jag vet ju inte.
Men de här, kan du att du liksom jobbar i... Kan du tycka lite längre bakom? Alltså, jag måste fixa i häskan. Bra! Så trycker du ner också. Det är inte så lätt med den jävla väskan. Ja. Eller vad man kan kalla det för. Börja släppa efter dem. Och det här är alltså bättre då för musklerna? Ja. Okej. Okay. Stora skillnaden. Det här är ungefär i tester 75% bättre hälsoeffekter. Ja. Och anledningen är att du engagerar mer muskler i överkroppen. Mm. Musklerna behöver ju syre. Och det är blodet som förser musklerna ta med sig syret ut. Mm. Det innebär att du får bättre fart på blodet. Okay. Vilket gör att du kan förebygga hjärt- och kärlsjukdomar. Mm. Nu att du får upp lite puls. Mm. Kände du att du jobbade i armarna? Ja. Om du åt axlar och rygg? Ja, det var lite knepigt med väskan. Ja. Men, ja. Mm. Så det här är en fantastisk ny produkt. Så att, ja. Vad roligt. Kul att ni vågade testa. Ja, det där var en liten rundtur vad som finns på mässan i år. Ja, och nu har det ju blivit resmässa också, så nu blev det ju lite mer intressant för oss i alla fall som inte är pensionärer än. Ja. Även om det är mest erbjudanden för äldre. Men ett år kvar. Ja. Sen får vi börja utnyttja dem där. Jag får vänta lite till. Ja, så är det att vara Toyboy. Ja. Men ja, det är bara att komma hit nästa år. Jag tror det kommer bli ännu bättre då. Mm. Det tar sig. Ja, så tack för att ni tittat, så syns vi snart i ny film. Hej då.